3227 eller 3229. Inuti en kon är en cylinder placerad som figuren visar, som ni ser här, vilken är den största volym den, som denna cylinder kan ha. Jag hoppas att ni, de har gett egentligen lite. Och jag kallar den här till R, och det är samma sak där också, R. Om jag kallar den här till H. Och det betyder att hela den här nu är 24 minus H. Och jag hoppas att ni ser en liten triangel där. Så, som jag har 24 minus H. Och här är det R. Radien alltså. Och en stor triangel. Den som skulle jag göra i alla fall, därför det är den som kommer på mitt huvud just nu. Och det här är 24, hela höjden av kon är 24 och det här är 12. Då har jag två stycken som jag måste ta hand om. Okej, vi provar. Så har jag 24 minus H dividerat med 24 och är lika med R dividerat med 12. Vi stannar där än så länge. Skulle jag räkna volym på cylinder, och volym på cylinder, volym är lika med, då har vi radien. Upphöjt till 2. Multiplicera med pi. Multiplicera med h. Så jag måste ha h. Och den här har jag h. Som ni ser här. Har jag h där. Om jag har h. I r. I funktion r. Så har jag r allihopa i v. Okej. Så har vi 12. Om vi multiplicerar båda led med kanske 24, det räcker ju. 24, förlåt. Det räcker med 24. Så jag behöver inte ha 12 där. Jag ska ta bort 12 där. Så den här blir 1, så har jag 24 minus H är lika med 2R. Om vi subtraherar båda led med 24, så har jag negativ h är lika med 2r minus 24. Om jag multiplicerar allting den här med negativ 1 nu då, så att vi ser, så har jag h är lika med 24, det blir positiv minus 2r. Så om jag sätter in h nu då, så har jag r upphöjt till 2, multiplicerar med p, multiplicerar med h. Med värde på h är 24 minus 2r. Så att v är lika med 24 p r upphöjt till 2. Subtraher med 2 r upphöjt till 2p. Förlåt. Jag har också p. 2p r upphöjt till 3. Så v prim nu. Därför vi måste veta om det är maximum eller minimum. Så har vi 48 pi r. Så det är med 6 pi r upphöjt till 2. Så har vi 48 pi r. Så det är med 6 pi r upphöjt till 2. Är lika med 0. Så om vi har 6 pi r som en gemensam faktor. Så har vi 8 subtraherar med r. Hoppas att ni ser det. 6 gånger 8 är 48. P r då. Och sen 6 gånger 6 p r gånger r. Är 6 p r upphöjt till 2. Och det blir bra. Är lika med 0. Så vi har två möjligheter. R är lika med
0 och R är lika med 8 här. Då så, då testar vi. Då har vi R, radien. Och sen har vi V'. Då har vi 0 och 8. Men 0 kan vi inte ha. R måste vara större än 0. Men mindre än 12. Det är vår definitionsmängd. Därför att om jag har, jag kan inte ha mer än A. Jag kan ha mer än 12. Är mindre än 12. Inte exakt 12. Det går inte. Då har jag H. Nej, det blir lite platt på något sätt. Så det är min. Men det är bara 8 som ingår i min. Så jag behöver inte testa 0. Så före 0, före 8, kanske 5. Så V av 5 till exempel. V prim. Förlåt. V prim av 5. Här är jag. Så har jag 25. Jag kanske kan använda till och med den här 5. 8 minus 5 här. I den här. Jag kan använda den. Men det är positiv. Det måste vara positiv. Så här är positiv. En V prim 10. Här nu då. Det blir en negativ. Så negativ. Här är 0. Så betyder att vi har max när R är 8. Vad är det? Bästa frågan. Vilken är den största volym som? Okej, så vi har volym är lika med. Var är min volym? Den här. Så har jag 8 upphöjt till 2, t. Multiplicerar med 24 minus 16. Och det är 8. Då har jag 8 upphöjt till 3. Prim. Pi, inte pri. Pi. Ska bara räkna den. 8 upphöjt till 3 är 512 pi. 512 pi. Volymenhet va? Nej, kubikcentimeter. Vill ni ha ungefär, så vi är ungefär multiplicerad med pi. 1608,5. Ja, men 1608 kubikcentimeter. Inte kvadrat. Varför skriver vi kvadrat där?